Hej, jag heter Martin Thorn och jag är planarkitekt på Miljö- och stadsbyggnadsförvaltningen i Hässleholm. Vi har arbetat fram ett förslag till detaljplan för bostäder i Vinslöv. Förslaget är nu ute på samråd mellan den 1 och 22 februari. Det syftar till att ge oss ett bättre kunskapsunderlag i vårt fortsatta arbete, men det är också en möjlighet till påverkan och insyn för de som är berörda av förslaget. Detaljplanens syfte är att möjliggöra ett bostadsområde med varierad småhusbebyggelse. I området planeras det även för park och naturmark för sociala och ekologiska syften som även ska fungera som fördröjning av dagvatten. Syftet är också att säkerställa tillgång till campingplatsen och friluftsbadet samt att omfördela mark från allmän plats gata till kvartersmark för friluftsliv och camping. Planområdet ligger i den norra delen av Vinslöv, mellan campingen och Sörbyvägen. Planområdet omfattar cirka 7,5 hektar och består till största delen av odlingsmark. All mark inom planområdet ägs av Hässleholms kommun. I arbetet med det här förslaget så har det gjorts en arkeologisk förundersökning, en dagvattenutredning, en bullerberäkning och en geoteknisk undersökning. I planförslaget ansluts planområdet till Sörbyvägen via en ny lokalgata mitt på området. Lokalgatan bildar sedan en slinga inom området med en gatubredd på 6,5 meter. I det sydöstra hörnet skapas en gång- och cykelväg som ansluter till det befintliga gång- och cykelnätet söderut mot Vinslöv centrum. I ytterkanten på området skapas kvartersmark för bostäder i form av friliggande enbostadshus. Marken bedöms ge ungefär 15 villatomter. Bebyggelsen i den här delen är begränsad till en nockhöjd på 9 meter och en takvinkel mellan 22 och 45 grader. Det motsvarar två våningar med ett flackt tak eller en våning med inredd vind om man bygger ett brantare tak. Det finns också en begränsning för markens exploatering och den säger att endast 25% av fastigheten får bebyggas. Det innebär ungefär 240 kvadratmeter på en tomt som är 950 kvadratmeter. Huvudbyggnad ska placeras minst 4,5 meter från fastighetsgräns och komplementbyggnad ska placeras minst 2 meter från fastighetsgräns. Det inre området planeras för radhus, parhus eller kedjehus och här begränsas nockhöjden till 5 meter med en takvinkel på max 22 grader, vilket begränsar bebyggelsen till en våning. Området ut mot Sörbyvägen planeras också för radhus, parhus eller kedjehus och här tillåts återigen en nockhöjd på 9 meter men med en takvinkel på max 22 grader, vilket kan ge två våningar. Dagvattenutredningen föreslår att dagvattnet ska fördröjas inom parkmark i den centrala delen av området för att sedan ledas ut på naturmark i den nordvästra delen av området och därifrån vidare i ett dike västerut för att slutligen rinna ut i Vinslövssjön. Den sydvästra delen av planområdet planläggs enligt befintliga förhållanden för att säkerställa tillgången till friluftsbadet och campingen. Troed-Nelsongatan, som ansluter campingen och friluftsbadet med Sörbyvägen, är idag planerad som en gång- och cykelväg och ändras i det här förslaget till gata. Grusytan framför bull- och beachvolleyplanerna, som idag används som parkering, är i gällande detaljplan parkmark och det här ändras i förslaget till parkering. Bebyggelsen inom kvartersmark för friluftsliv och camping samt idrottsplats är begränsad till 60 kvadratmeter respektive 150 kvadratmeter byggnadsarea, vilket innebär en marginell ökning jämfört med dagens förhållanden. För att undvika att infarten till campingen ligger mot parkeringsplatsen placeras ett utfartsförbud i gränsen och infarten styrs därför istället norrut mot gatan. Här ser vi ett exempel på hur området skulle kunna se ut om man exploaterar med både villor och radhus. Samrådet pågår mellan den 1 och 22 februari och förslaget finns tillgängligt på kommunens hemsida, i stadshusets foajé eller på biblioteket i Vinslöv.
Den 8 februari kommer tjänstepersoner och politiker från miljö- och stadsbyggnadsnämnden finnas tillgängliga på Vinslövs bibliotek för att svara på frågor om förslaget. Har man synpunkter så ska de skickas senast den 22 februari till miljö- och stadsbyggnadsnämnden, Hässleholms kommun, 28180 Hässleholm, eller till stadsbyggnad@hasleholm.se. Och märk brevet eller mejlet med plan 2005-4 och ange ditt namn och kontaktuppgifter. Har man frågor kan man kontakta mig på martin.tang@hasleholm.se eller på telefon 0451 266535.